Störning på växellådan där. Ottosson saknar vi. Ja, det är någonting på problem på Lundberg. Om man spinner bort den, det är långt efter den. Kanske att han har lite för hög kvar. Han tvingas ut i alternativet. Han hade inte tänkt att ta det egentligen faktiskt. Han ställer då för Remi. Vad sa du? Lundberg på andra platsen. Ja. Jensrud var det som tar hand om ledningen istället då. I samband med det här. Se om de har fått ordning på bilen för Lundberg nu då. Hade ju problem under förra omgången. Ja, som sagt, jag såg han slet i spaken efter tvåan. Och så bromsar han på sig långt ut nu! Ja, han klarar ut det här i alla fall. Det var riktigt nära att han hade lite vallkärning åt dig, va? Det var det. En som var ändå där för att få vallkärning åt honom upp. En som också bromsade på sig. Det är skitligt hänt. Men det är framåt i ledningen nu. Det kan vara förarfel då alltså på mig. Ser att Christian diskuterar där ute med honom, så jag får väl fortsätta lite. Fortfarande Jensrud fram i ledningen. Nu är det Tång som är uppe på andra platsen. Vem hade vi då på tredje platsen då? Var det Björn? Bästen. Har vi då en Lundberg på fjärde, va, Krillan? Ja, det stämmer bra. Den Lundberg som har varit ute och tagit alternativ ligger nu på fjärde platsen. Kommer att jaga riktigt ordentligt upp på det stora hoppet. Fick rita någon lucka, inne ytter, ytterspåret ner mot målkurvan borta. Samtidigt som Tång är precis i bakgatan nu på Jensrud. Går ut på sista varvet här. Ut och bakom nere på fjärde platsen. Ja, bromsar igen. Tås är inne mot första böjen. Lite för hög fart och var till den här växlingen också. Då är Lundberg kvar på sin fjärde plats då. Ja, Lundberg hade ju en två poängare med sig. Han skulle ju behöva betydligt mer poängar då än han ligger för just nu. Stämmer bra det. Men en som är på vägen mot en hitseger hade noll i första då, Viktor Tång. Ja, jag är lite osäker när jag står ute på banan och inte har inbjudan framför mig, men det, jag får ha med att det är 15 juniorer vi ska ta med oss, va? Ja, jag har inte heller inbjudan.